jag jobbar på skolbiblioteket här på RBC i Hagfors och på skolbiblioteket i Kyrkheden, alltså i Ekshärad. Båda de här skolbiblioteken hör ihop med det vanliga biblioteket i Hagfors och Ekshärad. I den här filmen så kommer ni att få följa med oss i den här avdelningen som vi kallar för ungdomsavdelningen. Det är för dig som är mellan cirka 13 till 19 år. Och jag kommer presentera skönlitteratur idag. Och det är som ni vet hittepå, eller vad ska man säga, det är författarna som har kommit på det här. Det behöver inte nödvändigtvis att vara verklighetsbaserat, utan det kan lika gärna vara ren fantasi. Och på tal om fantasi så har vi tänkt att börja och presentera fantasybokhyllan som vi har här vid sidan av mig. För det är nämligen så här att vi har valt att bryta ut vissa genrer för att det ska vara lätt för dig som kommer hit, som besöker oss, att hitta den boken som du söker. Och då har vi här fantasy. Och det är ju en genre som till exempel Tolkien, Sagan om ringen, hör till, eller Bilbo-böckerna som han har skrivit. Här finns en uppsjö, som ni ser, av böcker på samma tema. Och de har vi valt att sätta en guldtejp på bokryggen så att det ska vara lätt att hitta den typ av bok som hör till den här genren. Ja, då har vi kommit fram till hyllan för snabbläst. Här finns böcker för dig som vill läsa en hyfsat tunn bok som är lätt och snabb att läsa. Här kan du lätt få, ja, kanske läsa 3 böcker på en dag om du vill, för de här går fort att läsa. Och de är markerade med en röd tejp på bokryggen så att du ska hitta dem lätt. Och på skylthyllan brukar vi ställa ut personalens tips eller de allra senaste böckerna. Och vill du ha fler tips, bara fråga oss. Nästa hylla kallar vi för mord och brott. Det är alltså deckare eller de här väldigt spännande böckerna. Och de har vi markerat med vit tejp på bokryggen. Då har vi kommit fram till skräck. Och här är ju, som ni nog förstår, tejpen svart. Och här har vi en hel del läskiga saker. Vi har till exempel Magnus Nordins Varelserna. Den har vi också i flera exemplar om man känner att det är flera, ett kompisgäng kanske eller en halvklass som vill läsa samma bok samtidigt. Och förfäras över Gotlands virus som sprids. Så den har vi till exempel där. Nästa genre kallas för dystopi. Och det är ju till exempel Hungerspelen, eller Hunger Games, som många kanske har sett på film. Den har vi på svenska, i bokformat, på den här hyllan. Och de här böckerna är markerade med en silverglittrig tejp. Så att du enkelt hittar dem. Och det är samma på alla de här hyllorna, att vi lägger fram personalens tips eller nyheter på den här skylthyllan då. Nedanför dystopihyllan här, eller på samma hylla men nedanför böckerna, har vi ljudböcker också för ungdomar. Om man vill hellre lyssna än bläddra i en bok. Här har vi då vår engelska hörna, English Books for Teens. Och här finner man böcker, till exempel sådana som vi har redan på svenska, men som också finns då i engelsk version om man kanske tycker det är kul att läsa båda. Och, eller om man bara vill läsa den ena eller andra. Vi har också här några som vi skyltar upp med nyheter eller personalens tips. Och det finns allt från klassiker av Emily Bronte till de allra senaste då, till exempel av Johanna Nilsson. Och på bokhyllan allra längst bort på den här avdelningen så finner vi manga. För dig som gärna vill läsa manga. Och även böcker för lite yngre barn på engelska. Slutligen har vi kommit fram till den avdelning, eller delen av avdelningen som jag kallar för gott och blandat. Här har vi, precis som på alla andra hyllor i biblioteket, ställt upp böckerna efter författarnas efternamn. Men här finner man böcker som handlar om lite olika saker. Det kan till exempel handla om sportböcker, alltså med temat sport. Eller det kan finnas böcker som är lite humoristiska, som den här till exempel av Åsa Asptjärn.
Det finns också de här feel good romanerna som man bara mår gott av att läsa, eller relationer. Det finns allt möjligt här. Och såklart har vi de här allra senaste författarna, till exempel Ebba Hyltmark som är i ropet, en ung författare som slog igenom som 17-åring. Och vi börjar med A på den här hyllan och går den här vägen till resten av den här avdelningen. Och då fortsätter vi med K och L och hela alfabetet fram hit. Och bakom mig här så har vi nyhetshyllan. För dig som kommer hit till biblioteket och vill ha det allra senaste, kika in den här hyllan. För här ställer vi ut det som är precis nyutkommet och som vi har fått in allra senast. Liksom. Då har ni fått se vår ungdomsavdelning och jag hoppas att ni känner att ni vill komma hit och ta del av vårt stora utbud av böcker. Och ni är självklart välkomna att fråga oss om ni vill ha tips eller ge idéer på om ni vill att vi ska förenkla ytterligare så att ni hittar precis rätt bok för dig. Välkomna hit!